Sporten med Soran Ismail. Soran. Ja. Nu höjer svenska myndigheter in holländska skolinspektörer för att granska svenska skolor. Och då undrar jag, tycker du att det här är ett bra beslut? Jag vet inte om holländska, om man vill bort från flumskolan, ska man ha folk från Holland? Nej, kan de introducera knark? Är det du menar? Alltså, att det kan bli haschrökrut och sånt där? Alltså? Det kan det bli om man har för mycket invandrare. Invandrare? Ja, alltså haschen växer ju inte i Sverige. Nej. Nej. Den kommer ju, det kommer ju allt, det är ju invandrarnas fel. Vi tar hit invandrare som inte kan respektera att här i Sverige, vi röker vi inte på utan vi super ner oss. Och, kan ska vi ta hit invandrare som säger att det är invandrarnas fel i svenska skolan? Inte det nej, men det är invandrarnas fel. Allting som går dåligt, då är det invandrarnas fel. Man ja, men varför klart... alltid inte invandrarnas fel? Jo, det är det. För jag har snackat med några killar i London och i Rotterdam. Ja, men har du belägg för allt detta? Belägg och belägg. Alltså, det är inte... Jag vet inte, man behöver inte ha så jävla mycket belägg. Jo, men det är väl viktigt om du sitter och rabblar upp fakta så vill man veta att det bygger på någonting. Det är det många politiker tror. Ja. Men det är rimligt. Men du gillar ska jag säga det? Ja, nej, det har jag aldrig sagt. Jag gillar inget. Nej, jag gillar ingenting. Du gillar ingenting, men nu sa du att det var dåligt att holländarna... Jag har aldrig sagt att jag är dålig. Nej, men att nej, det är jävla påhopp. Att holländarna var dåliga, att det inte var bra idé att ta hit holländarna till Sverige. Du sa det innan. Jag har inte sagt sen det. Sen sa du att det var invandrarnas fel. Vem, nej, jag är inte invandrare. Nej, jag har inte. Jag du inte sa så. Ju att allt nej, är invandrarnas fel. Nej, nu är du ute på halis. Är jag ute på halis? Ja, nu vet jag inte hur du ska vända det här till din fördel. Det här, nu har du snirkat in dig. Vänder hela tiden. Du har ju precis sagt en himla massa. Nu tar du tillbaks allting. Jag har aldrig vänt tillbaks. Nej. Talar du sanning nu? Skulle jag kunna få frågan en gång till? Talar du sanning nu? Svaret är försenat. Har vi här. Ja. Det är, hur mycket kan jag... Nej, det vet vi inte än. Det har kommit in löv. Och det har alltså, det kommit in löv i svaret? Alltså, svaret till Anders är försenat. Däremot går det svar till Kristoffer. Ja. Och därifrån går det extra insatta svar vidare till... Ja, okej. Okay. Ja, där ser man. Men du, de här holländska skolinspektörerna, vad tror du att de kommer hitta i på skolorna, svenska skolorna, grundskolorna? Jag vet inte, alltså antagligen inte så jättemycket, men det är en grej med dig, Anders. Jag gillar dig. Ja, tack. Mycket, tack. Även privat, schysst. Ja. Men det är så här, det är en grej med dig som jag stört med. Du är ju från Skåne. Ja, ja. Vi känner, ja. Mm. Men din dialekt borde ju vara skånska då. Ja, jag pratar skånska. Nej. Det är det du inte gör. Jo, jag pratar skånska. Nej, det där du pratar är någonting helt annat. Du pratar inte, nej, skånska är mer så här, man pratar så här, i Skåne pratar man så här hela tiden, va? Nej, så det blir nej, Henrik, jo, så här pratar. Nej. Din skånska är inte riktig, va? Det är så, du Kristoffer, du Kristoffer är så här, stockholmsskånska. Nej, det, är nej, så här, det, här, det du pratar är halländska. Nej, halländska, det är det Henrik pratar. Nej. Nej, Henrik pratar stockholmska. Nej, i Stockholm pratar man så här, tjo, brorsan. Det är mer... Soran Ismail, tack så mycket. Coachen med Soran Ismail. Soran, en kanadensisk komiker, busringde till Sarah Palin och lurade henne att han var Frankrikes president Sarkozy. Just det. Ja, hon gick på alltihop faktiskt. Får man lura politiker hur som helst? Ja, det får man väl. Men alltså, det här kan man inte räkna som en busringning, för alltså? Sarah Palin hade ju ingen aning om vem Sarkozy var ens en gång. Så att, så bara spelade med hela vägen? Ja, verkligen. Ja. Jag har ingen aning. Mm. Men alltså, pratade han engelska eller franska då? Nej, han pratar engelska. Han pratar engelska med fransbrytning, alltså, så var det. Men vad kan hända om man går för långt i driften med politiker egentligen då? Är det okej att lura dem hur som helst? Anders, jag ska berätta för dig om hur vi har det i Dalarna. Du kanske inte vet det här, men jag är ju dalmas. Ja. Väldigt söderut. Det här med att jag ska vara kurd, det är bara en hittepå för att jag ska bli inkvoterad i parlamentet. Jag är egentligen... Ja. Du är dalmas egentligen. Dialekten kanske låter lite konstigt. Ja, det är för att jag flyttade upp till Stockholm. Mm. Det är därför. Flytta upp till Stockholm? Flytta österut. Det är inte så noga. Nej. Pappa, nej, men jag är dalmas. Pappa är från Avesta och mamma var en dalahäst. Jag ska berätta för dig hur vi har det i Dalarna. Mitt favoritband är Ultima Thule. Ultima Thule? Jag brukar bråka i skolan med vännerna om vilka som är bäst. Iron Maiden eller Metallica. Och min lilla syster blev gravid när hon var 7. Hon är 11 och har 5 barn nu. Det är inte lätt. På fredagar brukar vi slå våra flickvänner och åka traktorer. På lördagar kör vi Vasaloppet. I den ordningen också. Ja. Ja. Så är det.
Där skojar vi inte. Nej, där skojar vi inte i Dalarna. Har du busringt någon gång till politiker eller till någon överhuvudtaget? Har du det? Vad är det för jävla... Så här. Har du busringt någon gång? Vad är det för jävla anklagelse? Jag har frågat det. Jag frågar menar jag. Vad förstår väl att jag blir arg när du... Soran, har du busringt någon gång och i sådana fall till... Vad fan är det för jävla frågor? Förstår du att jag blir arg? Pia, titta ens! Fan vad sexy! Visa brösten! Det känns som att vi ska prata om Sarah Palin eller kommer du då? Eller vad är det? Vad är det för jävla anklagelse? Ja, det är så jävla sexy med den skånska! Ja, tack. Vi byter spår här. Vad tycker du om Sarah Palin då? Hon är sexy men otroligt efterbliven. Är hon efterbliven Sarah Palin? Har hon inga kvaliteter Sarah Palin? Förtjänar hon att bli utsatt för busringning tycker du? Så han. Jag vill ju bli polis egentligen. Ta det lugnt. Lugna ner oss. Ja, ta ett varv först. Du har druckit lite för mycket tror jag. Har jag druckit lite? Nu lugna ner dig. Inte den attityden, tack. Nej, men jag är jättelugn. Ja. Jag skulle bara ställa lite frågor till Nej, dig. Nej, det blir inga svar idag. Det är bara för medlemmar. Varför får jag inga svar då? Du, Sarah Palin trodde ju att Afrika var ett land. Du, hur gammal är du? 33. Förlåt, 42. 42. Jag räknar fel. Ja, du är 42. Ja, det är 43 ikväll. Så att, 43 ikväll? Pia och Helge, välkomna in. Visa lägg på att du är 42. Det är 43 har jag sagt. Ja, okej. Jag är ledsen. Men du, alltså... Det är bara de på listan som får svar. Om du är med på min lista så får du svar. Okej, okay, är jag med på din lista nu då? Kan vi säga så? Nej, okej. Okay. Men jag ställer en fråga i alla fall. Vi pratar om Sarah Palin. Hur dum är hon på en skala då? Sarah Palin. Kan vi få ett svar på det där? Men du, alltså om hon är så dum, varför valde... Ja, och det blir farligt här. Vilka politiker skulle du vilja busringa till då? Vi säger så. Vilka politiker skulle du vilja busringa till? Det är ja, så han. Svara nu uppriktigt. Det ska jag göra, Anders. Ja. Det finns en speciell politiker som har ett en speciellt plats i mitt hjärta. Jag har inte vågat säga någonting. Jag vågar aldrig säga någonting. Jag tycker alltid man ska vänta på rätt tillfälle. Men det kommer inget rätt tillfälle. Så jag vill passa på nu. Det är Magnus. Okay. Jag tycker om Magnus. Du tycker om Magnus, ja? Alltså, tycker om. Tycker om? Han är ju trevlig. Magnus, han har ju någonting som andra komiker inte har. Han är ju den enda jag vet som kör utan skämt. Jag kan uppskatta det. Det är väldigt, det är väldigt modigt. Han har, inte minst utseendet, men framför allt hjärtat. Det har han. Magnus, han har det. Oj, är det, han har det på rätta stället menar du? Jag vet och han har, du har kommit ut som bi och jag vet och du har sagt att du inte har testat någon gång så att jag tycker att... Bye.